Så, välkommen till en kort dragning om Inner Development Goals. Det grundades av 29K som är en app för personlig utveckling som försöker göra det kostnadsfritt för alla. The New Division som jobbat med hållbar kommunikation och Jakob Trollbäck där som bland annat har skapat ramverket för Sustainable Development Goals, de här 17 fantastiska målen och symbolerna som vi alla känner till, och stiftelsen Ekskäret som har jobbat i många år i kopplingen mellan inre utveckling och samhällsutveckling. Det finns ett begrepp som heter wicked problems, att vissa utmaningar som vi möter och stöter på allt oftare, skulle jag säga, vi som jobbar framförallt i organisationer, är av den grad av komplexitet som är svårare att navigera. Ni ser några exempel här. Och jag hoppas att ni står ut att presentationen är på engelska, för vi har faktiskt inte hunnit översätta det till svenska än. Komplext, många stakeholders, svårt att definiera, kostsamt att pröva lösningar och väldigt många aktörer som samverkar. Och de globala målen och det här ramverket är ett fantastiskt exempel. Liksom hur jobbar vi med hälsa, med utbildning, med jämställdhet, med de här absolut viktigaste frågorna som vi har framför oss som mänsklighet? Och där blir vi aldrig riktigt klara, utan det är ett antal dilemman och spänningar som vi ställs inför. Och vår fråga har varit, kan vi titta på vad är det för inre förmågor som vi behöver växa i för att bli bättre på att tackla de här utmaningarna? Vi kan ju utvecklas på väldigt många sätt, och vi skulle kunna fokusera på en utveckling som handlar om hur blir jag så lycklig som möjligt? Hur ser jag till att må bra i den här komplexa, stökiga världen? Men vår fråga har istället varit, vad är det för utveckling som krävs för en stabil samhällsutveckling för att vi ska kunna möta de här globala utmaningarna? Den andra delen i Inner Development Goals-projektet, som jag nämnde, så har Jakob och The New Division varit instrumentella i att skapa det här formspråket och ta det ut globalt. Och frågan har varit, kan vi inte göra något liknande för ens inre utveckling? Och självklart är det ett mission impossible, för det är jättekomplext och det är svårt och det är många olika teorier. Men vi har ju lyckats med det. Vår värld består inte av 17 boxar, utan det är väldigt mycket komplexa system som interagerar. Och ändå är det här kanske ett av de mest sunda och hoppfulla globala paradigmen som vi har enats om och som alla FNs medlemsländer har skrivit under. Det är väldigt sällan man får med samtliga, men alla har ju faktiskt skrivit under på de här 17 globala målen. Och vi har förenklat den komplexa verklighet till de här områdena, symbolerna som vi kan relatera till och känna att det är lite mer hanterbart. Och då har Inner Development Goals givit sig på en ansats att försöka göra likadant med det inre, mer som ett kommunikativt projekt och försöka förenkla mänsklig utveckling, och framförallt med avsikten att nå dem som inte som oss eller de som har pluggat mycket psykologi eller är psykologer redan bevandrade och intresserade av det inre, utan kanske många av de beslutsfattare, ingenjörer, ekonomer, andra som inte är lika vana att titta inåt och hur kan man göra mänsklig utveckling tillgänglig och hanterbar för dem då. Det vi då har gjort är att vi i fas 1 av Inner Development Goals-projektet som avslutades snart för ett år sedan ställde vi en stor fråga till tusentals människor och väldigt många experter runt om i världen, från Harvard, från MIT, från London University, Handels, KI och många andra. Och ni ser frågan här. Vilka förmågor, kvaliteter, skills behöver vi utvecklas inom för att signifikant öka våra chanser att nå de globala målen? Och så fick man ge upp till 7 förmågor och skriva någon kort kommentar. Sen hade vi 2 oberoende forskare, Thomas Jordan som forskar på konflikthantering och komplexitet vid Göteborgs universitet, och Maria Booth från Handels som kodade de här svaren oberoende, och sen så förde vi samman det, och så hade vi en grupp av cirka 20 forskare som processade det. Och forskarna kom ut
med ett språk som var väldigt svårt. Och sen så hade vi en kommunikationsgrupp som försökte förenkla det och sen bolla tillbaka till forskarna. Och de sa nej, så här mycket kan vi inte förenkla. Och så var det ett antal processer däremellan. Och så hade vi en grupp med cirka 60 företagsledare. Och ni ser ett antal av dem som har varit involverade här. Bland annat då IKEA, Ericsson, Spotify som väldigt tidigt gick in och stöttade det här projektet finansiellt. Men också började se hur behöver språket och ramverket se ut för att det ska vara användbart för dem. Och här har då IKEA bland annat tagit det här väldigt nära hjärtat och gått ut med det. Jag hade 3 timmar med temat Inner Development Goals med den högsta ledningsgruppen på IKEA bara förra månaden. Likaså sker i många av de andra bolagen. Och mest chockade blev vi över det som Jonas sa då när vi fick skjuta på föreläsningen. När vi fick ett brev från ministern för hållbar utveckling i Costa Rica som sa att vi har hittat till det här ramverket. Vi vill implementera det i all offentlig sektor i Costa Rica. Vi vill bli det första landet i världen och som ni vet så är Costa Rica väldigt långt fram i Sustainable Development Goals eller de här globala målen. De är ett av de få länder som de senaste 20 åren har fått 10% mer skog. Och liksom skydda väldigt mycket både vatten och natur och så vidare. Så det känns väldigt spännande och vi har fler länder nu som regeringar alltså på den nivån som Indonesien, Rwanda, svenska politiker försöker vi få en möjlighet att prata mer djupare också. Vi har en högnivåmöte den 22 mars där vi hoppas att både regeringschefer och ministrar kommer vara med och där Maria del Pilar då ministern för planning och hållbarhet i Costa Rica, en av de drivande personerna nu och bjuder in till det här. Så väldigt kul men också utmanande att ta hand om allt engagemang när vi i en liten grupp kämpar fortfarande med att få in finansiering. Och här kan jag säga att vi söker fler partners. Så ni som jobbar med större organisationer, jag tar jättegärna möte med HR-chefer, hållbarhetschefer, andra som kan tänkas vara med i den här gruppen. Vi har en fantastisk grupp, väldigt seniora ledare och som vill ta det här framåt. Men låt oss hoppa in i själva ramverket och prata om det. Jag tänkte att jag ska flyga över det på cirka en halvtimme. Och kanske nämna något perspektiv som jag själv tycker är intressant. Jag har jobbat med ledarskapsutveckling i 12 år. Jag har tagit cirka 70 000 människor genom olika ledarskapsprogram. En del forskning har gjorts genom Vinnova och andra satsningar. Och nämna några saker som kan vara relevant för den här målgruppen, hoppas jag. Och sen kan vi ta lite längre frågestund, cirka 20 minuter i slutet. Och ni får gärna skriva aktivt i chatten då. Så många av er har säkert sett ramverket som ligger uppe på hemsidan. Det här är kommunikationsgruppen då som slutligen la alla de här 23 förmågorna som har blivit identifierade i 5 stora kategorier som är being eller vår relation till oss själva, tänkande. Och där handlar det väldigt mycket som ni kommer se i tänkandet att gå från ett linjärt, lite ingenjörsaktigt tänkande till det som Peter Senge på MIT kallar för system thinking. Och han har skrivit en fantastisk bok som heter The Fifth Discipline redan på 90-talet. Men det är först nu som vi börjar förstå vad systemtänkande är. Och att det är en förmåga och att vi kan hjälpa människor att växa i det. Som är mycket, mycket mer flexibel än vissa. Om vi mäter liksom intelligens eller så är det någonting som vi verkligen kan utveckla. Även om allt går att påverka som vi känner till. Och också i tänkande så handlar det om meningsskapande och där Jonas Mosskin nämnde Robert Keegan från Harvard som jag har jobbat väldigt nära i många år nu och hur vi kan vara mer mogna och långsiktiga i hur vi skapar mening. Jag kommer prata lite om det. Relating då, hur vi förhåller oss till världen, hur vi samarbetar och hur vi agerar. Och jag tänkte att vi dyker in i varje av dem, titta på några av de skillsen och reflektera på dem tillsammans. Så känns det meningsfullt? Gör tummen upp i Zoom så jag ser er, ni som har kameran på. Och hoppas ni får självklart lägga in era kommentarer och reflektioner så fångar vi upp det efteråt då. Being, ni ser de förmågorna som finns här. Här tycker jag att
psykologiska paradigmet från ACT eller Acceptance Commitment Training är fantastiskt. Och vi har Stephen Hayes som är engagerad i IDG-projektet. Fredrik Livheim från, har varit väldigt aktiv från start, som också jobbar på 29K nu som chefpsykolog. Och förmågorna just att identifiera sina personliga värderingar, att ta steg i en värderad riktning, att kunna hålla olika känslor och tankar och identifiera sig med dem. Carol Dwecks forskning också med att ha en öppenhet för lärande. Alla de bitarna kan man liksom baka ihop i being-dimensionen. En pusselbit som jag vill slänga in som jag tycker är väldigt intressant. I de här globala frågorna så handlar det ju ofta om att kunna samverka och jobba med människor från andra delar av världen. Och jag vet när jag började jobba för SIDA väldigt intensivt och jobbade mycket mot Afrika och mot Östeuropa, så blir det här väldigt, väldigt viktigt med just personliga värderingar som vi inte alltid tänker på. För om jag inte har en hög grad av tydlighet kring mina personliga värderingar, så är det ofta svårt att ta dem som objekt och reflektera på dem och därmed också samarbeta effektivt med människor med helt andra världsvyer och värderingar än de jag har. Så man behöver ganska mycket medvetenhet om sina egna drivkrafter och den kulturella bubbla man är i för att kunna effektivt samarbeta. Ja, men ta exempelvis Sverige och Ryssland som ligger på motsatta spektran, där Sverige är väldigt konfliktundvikande och väldigt försiktiga. Vi är nästan som asiater om man tittar på Hofstädes forskning kring hur man hanterar konflikt. Ryssland, Frankrike och Israel är några av de mest konfrontativa länderna där man möter gärna och pratar, liksom dyker in i konflikter, nästan som håller på att skapa en situation självklart också här i Europa och världen. Men ska vi kunna samverka så behöver man kunna reflektera kring sina egna värderingar för att kunna omfamna och förstå lättare människor och kulturer med andra värderingar, annan historia, andra paradigm. Så ni kommer se många sådana här kopplingar också, hur det hänger ihop, det personliga och alla de här olika kategorierna och förmågorna självklart. Man kan aldrig liksom särskilja dem helt, utan de är sammanhängande. Så en kort reflektion där då. Om vi tittar vidare på thinking, och det här är ett paradigm jag har spenderat 5-7 år kring, och mycket också med mätningar kring mänsklig mognad och hur kan man mäta hur komplext chefer tänker. För väldigt ofta när man blir tillräckligt hög chef på sig Ericsson eller någon annanstans, då har man en hög förmåga, hög intelligens. Men ofta så har vi mätt ens förmåga att lösa väldefinierade problem och inte fokuserat tillräckligt mycket, som många av forskarna säger, på vår förmåga att definiera problem och skära verkligheten från början. Och här handlar det om förmågor som kritiskt tänkande som vi kan ha för lite eller för mycket av. Det finns problem på varje sida av det. Hur vi förstår komplexitet och skär i komplexiteten omkring oss. Och här har man sett att det finns det som en, ni som kan mycket om intelligens och hur det funkar. Vi har ju den spatiala intelligensen, vi har den logiska, matematiska, vi har den verbala. Många tittar nu på någon slags faktor X, eller den här fjärde klumpen av intelligenstyper som handlar om att förstå komplexitet och navigera i komplexitet. Och som man ofta har sett, väldigt många konstnärer är bra på det. De är bra på att skapa nytt, på att skapa symboler, på att fånga trender i samhället. Och här har man också sett att chefer och personer som har högt på den förmågan blir bättre på att skapa sunda system, på att lösa konflikter, på att hitta nya lösningar och inte bara inom det som redan är definierat. Och det ser många av forskarna som väldigt, väldigt viktiga förmågor om vi ska kunna röra oss fram med de här globala utmaningarna. En till pusselbit som är värd att nämna är just den här sensemaking som kallas för meningsskapande. Och är ni nya för Robert Keegan eller Susan Kreuter, så kan jag varmt rekommendera att titta på
min känsla är att det håller på att bli någon form av renässans kring forskningen kring mänsklig mognad och hur vi också med Jonna Bornemarks arbete och liksom popularitet kring det omedelbaras renässans och så vidare. Det som är väldigt svårt att mäta men ändå att försöka förstå hur människor kan mogna i hur de skapar mening. Och Keegan exempelvis pratar om tre starka faser där vi i början fokuserar väldigt mycket i vårt meningsskapande på social status och att vara duktiga, att bevisa oss, att bli accepterade av andra och liksom spela det sociala spelet och få poäng. Vilket är det vi lär människor i utbildningen ofta, att anpassa sig efter normer, efter liksom prestation, efter olika lojaliteter. Men där vi behöver mogna och där inte tillräckligt många människor mognar till den nivå som vi behöver för att möta de komplexa problemen vi står inför. Exempelvis till att börja med att bli värderingsbaserad, mindre styrd av det här sociala spelet och mer utgå från sina värderingar, autenticitet, sin inre kompass, syfte, bli syftesdriven som ledare. Men slutligen ett transformativt ledarskap där man också kan i stunder zooma ut och lämna sina värderingar och ta andras perspektiv och skapa sunda system. Och tänka systemiskt igen om vi går in i Peter Senge-världen då. Och här behövs det en inre mognad för det och det finns allt mer forskning, framförallt från Harvard, och jag vet att de har släppt en ny studie här som har hållit på under flera år som kommer publiceras snart med just sådana här interventioner. Hur kan vi få människor att mogna och tänka större och inte bara spela det sociala spelet eller bara se sitt eget perspektiv utan hantera verkligheten på mer komplexa sätt. Tittar vi på relating och hur vi förhåller oss till omvärlden, och där tycker jag också att den gränsar an till den här långsiktigheten som fanns i tänkandet med olika förmågor, allt från uppskattning och tacksamhet, och där appreciative inquiry tycker jag är ett jätteintressant paradigm om man jobbar med att bygga kultur och utveckla kultur. Men också finns mycket forskning idag självklart som ni vet i hur man utökar människors förmåga till empati, till medkänsla och till att känna sig känna samhörighet med allt större system. För det här är inte bara en personlighetstrait utan också en förmåga som vi kan jobba med och utveckla. Emma Stenström gör ju fantastiska projekt på Handelshögskolan med bubble hopping, om ni känner till det, där hon utsätter handelsstudenter för att lämna sin bubbla helt, intervjua någon som de annars aldrig skulle träffa, kanske personer som är prostitution eller utanförskap eller någonting annat, och jobba med att aktivt empatisera med dem och försöka förstå dem. Eller bara att oavsett var man står på den politiska skalan, att man bjuder in sin värsta fiende, eller liksom om man är mer åt vänster, någon som är SD, om man är mer åt höger, någon som är vänsterpartist, och bjuder ut dem på lunch och sätter sig ett mål där jag inte ska försöka påverka dem det minsta utan bara gå in med förståelsen att om jag hade deras genetik och deras upplevelser så hade jag tyckt precis så som de gör. Och under hela den lunchen jobba med empati och försöka förstå hur de tänker och varför de tänker så. Och vad det gör med oss, sådana typer av övningar. Och jag blir väldigt glad att det här är något som byggs in nu i något som samtliga handelsstudenter behöver göra och gå igenom. Tillsammans med att hitta sin inre kompass och lära sig meditation och så vidare. Det Handels skola som jag känner till bra då har bara på de senaste 7-8 åren gjort ett jätteskifte från att mest fokusera på tänkande och de här finansiella aspekterna till att jobba väldigt mycket med relating och mer systemtänkande, empati, närvaro och vad det har gjort också för välmåendet och förmågan att navigera världen för handelsstudenterna och hur det har tagit dem upp i massa rankingar i världen över. Om vi tar oss vidare då till collaborating. Jag kanske ska nämna en övning till som verkligen gick innanför skinnet på mig innan vi går in på collaborating, som är lite däremellan. Mellan relating och collaborating. I Berlin var jag på en konferens som heter Emerge i höstas och det fanns en forskare som heter Phoebe. Nu har jag tappat efternamnet. Jag hoppas vi kan få henne till
vår stora konferens den 29 april på Konserthuset här. Hon gjorde en övning där vi som skulle hjälpa oss att empatisera, samarbeta och få perspektiv långsiktigt. Där vi satt i rader på en föreläsning, hon var på scen och så sa hon okej, men låt oss använda vår fantasi. Vi använder alldeles för lite vår fantasi till fullt ut när vi blir vuxna. Och jag vill att vi ska leka med experimentet eller tanken som ni säkert har hört om att när vi tar beslut och viktiga beslut globalt så borde vi tänka 7 generationer fram. Det finns en sån tanke i vissa visdomstraditioner. Och där utmanade hon oss med att göra 2 meditationer. Där hon sa okej, vi ställer oss upp allihopa. Varannan rad vänder sig om så att en rad står med ryggen mot scen, en rad står ansiktet så att vi träffar varsin människa och står och tittar på dem. Och då sa hon, och nu ska vi föreställa oss att de som står med ryggen mot scen är besökare som ni på något sätt har lyckats få kontakt med som är 7 generationer framåt. Och så sa hon, nu ska ni få 2 scenarios och sen så ska ni få prata bara kring er upplevelse och föreställa er att det är en besökare som har kommit 7 generationer fram. Och hon ramade in det på väldigt många sätt var liksom för att det här skulle kunna bli så bra och verkligt som möjligt. Men hennes meditationer gick ut på ett scenario där om 7 generationer så är det så att människorna knappt finns kvar och kämpar jättemycket på en planet där det finns väldigt ont om resurser, det finns inte så mycket rent vatten eller ren luft och vi som mänsklighet kämpar med vår överlevnad. Och så var instruktionen, de då som kom 7 generationer fram sa att vi förstår att ni är den första generationen när ni började bli medvetna på riktigt om de här problemen. Och jag vet att ni har varit oroliga för det men har inte lyckats vända utvecklingen. Hur känns det att vara i en tid när ni lever i den här dissonansen, när ni vet om alla de här riskerna och ändå inte kan göra någonting åt det? Och vad är det som har lett till att det har gått så dåligt? Föreställ er och prata till, vad är det som har hänt som gör att det inte har gått så bra för mänskligheten? Och det var en väldigt stark känslomässig övning. Väldigt många av oss kom i kontakt med skuld och skam och frustration och ilska och lager av olika känslor som vi mötte. Och det var tårar och det var starka reflektioner när man fick titta någon i ögonen och prata i 3 minuter då, som vi fick göra utifrån den meditationen. Och så fick de svara då, och vi fick lite olika instruktioner för att föra den här dialogen och få perspektiv från ett större tidsperspektiv. Och sen så fick vi scenario nummer 2 då som de här 7 människorna, 7 generationer fram då sa vi har hört om er generation för att det skrivs sånger och hyllningar och det står i historieböckerna hur ni lyckades navigera denna otroligt svåra tid. Precis som Kubakrisen kanske när det inte blev kärnvapenkrig och det var så nära och så lyckades de lösa det, liksom, både ledarna och diplomaterna. Och det finns ju massa beskrivningar av hur vi lyckades avstyra total kollaps där. Och tänker en liknande situation. Och vi är så glada och tacksamma att världen nu blomstrar och att vi lever i hyfsad harmoni med naturen. Berätta, vad har ni gjort för att lösa det, för att lyckas vända det? Hur har ni samarbetat? Hur har ni tänkt och känt och så vidare? Och den glädjen, kreativiteten, fantasin som liksom släpptes lös i det rummet. Och det är självklart en liksom utmanande övning att göra. Men det visar ändå på väldigt många av de förmågorna som jag kommer prata om också nu i hur man kan tänka och engagera människor i de här frågorna på helt andra sätt. Men också hur det visar på att vi inte är samma människor som vi är nu som kommer nå de globala målen. Vi behöver bygga vissa förmågor, vissa strukturer för att det här positiva scenariot ska hända. Och självklart är några av dem samverkan, hur vi samverkar, hur vi kommunicerar, hur vi samskapar. Och samskapande är en av
de viktigaste förmågorna, för de här har också rankats av tusentals människor. Där, och det är just samskapande, co-creation, och inte samarbete. För samarbete har något slags tydligt mål och definierade roller redan. Utan samskapande är ju mycket mer som ett jazzband som kommer samman, och där vi behöver hitta varandra och kanske anpassa målet och syftet och så vidare. Och där vi behöver jobba med det här inkluderande mindsetet. Och här vill jag bara passa på igen och ge lite kanske beröm då. För min känsla att när vi fick Lars Strannegård som rektor på Handel, som är väldigt intresserad av bildning, av inre förmågor, av konst och vad det gör med oss, så hörde jag tidigt honom föreläsa och säga så här, men AI håller ju på att uppstå. Och för mig är det väldigt tydligt, sa han, att en CFO, alltså Chief Financial Officer, vilket är det kanske högsta goda för vissa på Handel som man kan bli. Jag gick i organisation och ledarskap, så jag var ju lite i sidoflanken där, de här mjuka bitarna. Men väldigt många där är intresserade av det. Om 10 år så kommer den bästa CFO inte vara den som löser de mest komplexa Excel-modellerna eller kan räkna eller söka i data. För det kommer AI vara otroligt mycket bättre på. Om det är tydligt för oss att så är fallet om 10 år, vad är det för förmågor som vi behöver utrusta den framtida CFO med då, som börjar kanske på Handels nu? Vad är det den personen behöver vara riktigt, riktigt skarp på? Och så har Lars då tidigt insett, jo men det måste ju vara interkulturell kompetens, för en CFO på ett globalt företag måste ju få massa människor från olika länder med olika värderingar och världsbilder att samverka, att vilja bidra, att skapa tillit, att jobba mot gemensamma mål. Det är väldigt mycket av de mjuka förmågorna som man behöver. Och kunna omfamna det och bli bättre på att inkludera och ta perspektiv och få människor att samskapa. Och en av forskarna som har varit med i det här initiativet, också från Harvard, hon heter Amy Edmondson. Hon har jobbat väldigt mycket med tillit. Hon har skrivit en bok som heter The Fearless Organization, som jag varmt rekommenderar om ni inte känner till den. Och hon skriver nu på en ny bok som heter The Right Kind of Wrong, som handlar om hur vi hanterar när vi gör misstag i organisationer, och framförallt större organisationer, när vi ska jobba med de här stora omställningarna och skapa psykologisk trygghet. Det är hon som har myntat begreppet. Så hon har ju varit en av de nyckelpersonerna som sitter på vårt advisory board också i det hela. Om vi tittar på den sista delen då, som handlar om acting, att faktiskt driva förändring, så är vi ju tillbaka i att de här förmågorna, det är inre förmågor, men de måste ju självklart tas i uttryck i det yttre. Och här är det ju förmågor och kapaciteter som mod. Och där tycker jag det är intressant. Vi har ju sista åren bara börjat uppmärksamma Raoul Wallenberg och den fantastiska insats som han gjorde under andra världskriget. Och där min upplevelse är att Sverige lever fortfarande i en viss skuld och skam kanske över det som har skett. Och där vi har velat vara så otroligt goda och världsengagerade för att på något sätt vi inte har tacklat fullt ut den historia. Jag har många vänner som är väldigt historieintresserade, och pratar man med de som är mer pålästa om det så förstår man mycket djupare vad som händer också, de spänningarna som finns, men där vi nu börjar plocka fram de hjältar och de som har agerat och gått emot strömmen kanske och vågat stå upp och ta smärta i olika fall, och det är en hel del av det som krävs. Och här tycker jag också ACT är fantastiskt, men också Robert Keegan då, min kollega och professor i psykologi från Harvard som jag har följt mycket, där han säger att the formula for development is pain plus reflection. Att på något sätt ska vi verkligen utvecklas som människor, som kan vi inte, som det tyvärr ofta är i kulturen idag, att vi kanske undviker smärta eller försöker döva smärtan. Vi måste, som man säger i ACT, livet
inkludera väldigt mycket smärta, men det måste kunna vara hanterbart för oss, och vi måste gifta det med reflektion och möjlighet att göra det meningsfullt för att agera på det. Självklart också andra förmågor som kreativitet, och här är jättekul, Bergs vd Camilla och jag hade möte igår. Bergs har precis gått med i tillsammans med KI och Handels och SU och andra som en partnerskola i det här initiativet. De ska göra det här tillgängligt för alla sina lärare och elever, och också bidra med verktyg för hur man kan jobba för att öka sin kreativitet. Det finns ju allt från the bonus thinking hats, det finns ju strukturer, det finns ibland ser vi kreativitet som någon slags gudagiven förmåga som vissa har och andra inte. Och här vill vi ifrågasätta det också. Daniel Siegel som är med oss detta projektet säger ju ofta att kreativitet är när vi har en välintegrerad hjärna och vi kan jobba med det, att hjälpa oss att ta perspektiv och bli mer kreativa. Men självklart också orka hålla i det här med optimism och uthållighet. Så ni har fått en av de snabbaste dragningarna för ramverket. Jag vill också skicka med att det finns ett paradigmskifte här som jag tycker Robert Keegan är bra på att visa på. Han kallar det för deliberately developmental organization. Så där han säger att vi tidigare har jobbat väldigt mycket med ledarutveckling och talangutveckling, där vi har tagit ut människor i organisationen och så har vi försökt utveckla dem, och vi har liksom problematiserat den mänskliga naturen på något sätt, som att vi inte utvecklade nog, och det vi måste skicka folk på kurs och sen ska de komma tillbaka och bli bättre ledare. Och paradigmet då som många progressiva psykologer tycker försöker driva nu är att säga så här, nej men vänta, vi har alla både gåvor och utmaningar i vår mänsklighet. Vi måste jobba med alla, inte bara talangerna eller cheferna, och det här måste integreras i kulturen. Och vi behöver också hitta ramverk och sätt som dagligen hjälper oss att växa. Och det här tycker jag är väldigt, väldigt inspirerande, de tankarna. Och har ni inte läst det så finns det en bok som heter Deliberately Developmental Organization. Orkar ni inte läsa den så finns det en sammanfattning på 10 sidor som ni kan klicka på här och få lite reflektion kring. Men det här har ingenting med Inner Development Goals att göra. Det är bara jag som är ett stort Keegan-fan. Han är en av de här 6 höjdarna som sitter på vårt advisory board. Men ni måste inte köpa in på Keegan eller de bitarna, utan det är mer jag som älskar det. Innan vi öppnar upp frågor, bara säga också att vi kommer ha en stor konferens den 29 april. Vi håller på att finalisera inbjudan. Det går att vara med digitalt eller fysiskt på Konserthuset i Stockholm. Vi kommer ha Bob Keegan, Amy Edmondson, Dan Siegel, Otto Charmer, Peter Senge, många, många mer. Stephen Hayes, vi pratar psykologer, ett antal till stora namn som är på väg in. Så håll gärna datumet, så kommer förhoppningsvis mer information om det också genom Jonas. Jag stannar där och öppnar upp för lite frågor. Stort tack Jan för din föredömligt snabba men ändå inte för stressade presentation. Jag tänker att ni får jättegärna ställa frågor i chatten, så plockar vi upp dem under tiden. Och det kom en fråga här ifrån Kärvin som säger så här, alltså vilka förmågor eller kompetenser, hur ska man träna på de här? Alltså intresserad av att höra mer om metoden för att uppnå dessa kompetenser och förmågor under en rimlig tid och i en organisation. Handlar det om långa, korta utbildningar, vilket innehåll du nämnde, till exempel ACT? Du är delvis, ja du kan säga själv, Kärvin. Nej, men det var frågan. Ja, det var frågan. Hur ska man göra? Ja, tack. Och det är en väldigt viktig och klok fråga. IDG-initiativet har vi delat in i 3 faser. Den första fasen, och det är den som vi har ett utkast på, har handlat om att identifiera förmågorna och få
tusentals människor att tycka att det är rimligt. För de flesta har ju en egen modell för mänsklig utveckling och vad man ska utveckla och hur och så vidare. Och så finns det en integrerad sätt kring det. Vårt anspråk har ju varit mer kommunikativt och att försöka få ihop väldigt många tunga forskare och säga så här, okej, det är inte kanske exakt så här jag hade formulerat det, men det är ändå rimligt med de här fem områdena och de här förmågorna. Och det i DG-ramverket just nu är vårt utkast 1.0 som kommer behöva uppdateras och uppgraderas allt eftersom vi forskar på det och får in fler människor och fler perspektiv. Så det är viktigt också att nämna det. Just nu är vi mitt inne i fas 2. Om ni tittar på Inner Development Goals hemsidan, Jonas, kan du snälla lägga den i chatten? Den är i chatten. Den är där redan, fantastiskt. Ja, men det är till och med enkäten som finns där, fantastiskt. Så finns det en enkät där vi just nu försöker svara på den frågan. Vilka metoder har vi som har evidens och som har någon form av uttryckt metod och teori för att utveckla de här förmågorna? Och här skulle jag vilja be alla er som är med att gå in och svara på den enkäten. För är ni med här så tror jag att ni har kompetens och insikt om vilka förmågorna är. Och jag skulle också vilja be er att skicka den här enkäten till de fem klokaste människorna som ni känner i ert nätverk. Vilka är de klokaste personerna som kan mycket om mänsklig utveckling och gärna med koppling mot hållbarhet också? Och enkäten är öppen till den 15 februari och sen kommer vi igen ha två forskare som ska försöka koda, integrera det och skapa en sorts handbok som vi ska lansera den 29 april. En första väldigt, väldigt översiktlig metodöversikt. Vi har kallat det för Inner Development Goals Field Kit. Och sen så pratar vi nu med flera institutioner både i Sverige och globalt om att forska på de här metoderna, på de här programmen för att se att det verkligen funkar så som vi tror. För jag menar, nu tittar vi historiskt. Vad vet vi fungerar? Vad tror vi har evidens? Kanske ACT, kanske ESTDP eller liksom vilka andra metoder tycker ni är bra och hjälper till att utveckla vissa av de här förmågorna? Och sen är tanken att faktiskt beforska det. Och det kommer vi göra både i internationella program i Costa Rica, i Rwanda, Indonesien och andra länder. Vi kommer välja ut fem länder och vi kommer göra det i Sverige då, förhoppningsvis i samarbete med flera av de partneruniversitet som vi har nu. Och sen självklart gå tillbaka och igen justera och anpassa den här fieldboken eller handboken som vi kommer få ett första utkast på den 29 april. Sen kommer vi gå in i fas 3 som handlar om att internationalisera det här ramverket. Att just nu har vi väldigt stark bias för Norden, för länder i Europa och USA. Vi behöver få in många fler röster från Asien, från Afrika, från andra kontinenter. Och där blev vi lite omkullkastade när Costa Rica som land ville integrera ramverket redan nu, medan vi fortfarande var i fas 2. Vi har inte ens sökt global uppmärksamhet, så fick vi det. Då var vi tvungna att tänka om och säga, men vi kan inte säga nej till en minister i Costa Rica som vill implementera det här. Men egentligen är planen att september och framåt börja ta det här internationellt. Så vi behöver verkligen er hjälp att göra enkäten och att sprida den i relevanta nätverk, både i Sverige och utanför. Så snälla gör det. Om ni kan få en text och grafik för att kunna sprida det på sociala medier och så. Vi har Jakob Trondbäck då bland annat som har skapat kommunikationen från globala målen som jobbar pro bono med det här projektet och skapar väldigt mycket av kommunikationen. Och alla de här tankeledarna jag har nämnt som Otto Charmer och Amy har lovat att de med sina kanaler ska nu närmsta veckorna sprida enkäten så att vi kan få tillräckligt många kloka människor som ger input. Men kan man säga då, Jan, att just nu så är det lite pass på vad fieldkittet eller vilka metoder är som ni förespråkar? Ja, nej, vi vet faktiskt inte, utan vi har ett vetenskapligt råd med runt 20 forskare. Vi har möte imorgon kväll med alla dem.
Och vi har fått in nu 600 svar från enkäten redan. Vi vill ha tusentals svar. Det är öppet för forskning. Är det någon av er som forskar får ni jättegärna vara med och vara med i det vetenskapliga rådet som är öppet för alla som har lämplig akademisk bakgrund, gärna då forskare. Och där kommer vi prata om metoden för hur vi ska sortera all den här input som kommer in. Vilka kriterier ska vi ha i det faktiska temat när vi väljer ut metoder för att skapa det första utkastet för IDG. Så det här är väldigt, hela initiativet bygger på samskapande och tvärvetenskaplighet. Så det är, vi har människor från väldigt många olika discipliner som försöker enas och igen trycka på att det här är ett kommunikativt projekt som nu när vi har ramverket och börjar ha metoderna som vi kommer börja beforska det. Ja, vi har två frågor. Först Marcus skriver i chatten och sen så ser jag Kristin vill fråga. Men Marcus skriver, finns det mer skrivet än den här lite längre rapporten som jag la upp och länkade som jag tror att Thomas Jordan delvis står bakom? Vore det intressant att dela längre resonemang runt de olika delarna av ramverket? Tyvärr finns det inte det just nu. För som jag sa, Thomas Jordan var väldigt noga med att påpeka det här i sin rapport också. När människor möter oss tror de att vi är ett globalt initiativ med miljoner bakom oss. Liksom hur det har börjat är att de här företagen som ni ser på hemsidan har lagt in 100 000-200 000 var in i initiativet. Och vi har med väldigt, väldigt små resurser och liten budget försökt göra de här enkäterna, ha forskare som jobbar parallellt och göra ett första utkast för det. Det som finns i den här rapporten på 20-30 sidor som Thomas Jordan har skrivit. Det kommer komma en andra rapport som skrivs av Christian Stålne från Malmö universitet och Stephanie Gecka som är i Tyskland och jobbar med Erasmus plus finansierade medel för Kadra, ett projekt som heter Cognitive Adult Development from Science to Research to Action. Så de två kommer skriva rapporten och den kommer publiceras den 29 april. Så då kommer det finnas mer att läsa. Janne, jag skulle vilja släppa in Charlotta, men jag skulle också bara vilja ge en egen reflektion också. Att när jag ser de globala hållbarhetsmålen, de 17 målen, då känner jag ofta att det mänskliga perspektivet eller människan lite grann inte finns med så mycket. Alltså det finns inte så uttryckt. Och sen så när jag tittar på de här 23, då är det så väldigt mycket fokus på det mänskliga och lite på det där ute. Så jag tampas med liksom fokusera på mig eller på min egna utveckling och fokusera där ute. Jag har inget svar på rätt eller fel, men jag vacklar i någon typ av ambivalens inför båda de två aspekterna. Har du någon bara kort kommentar till det liksom? Ja, men tack Jonas, för jag tror att det är där fallgropen. Till att börja med så lägger vi IDG, om vi tänker oss de här globala målen som den här muffinsen, så vill vi lägga oss i mitten. Det är inte ytterligare än ett mål utan det är som ett center i det. Och jag tror att det finns en fallgrop åt båda hållen. Jag tror att man skulle kunna fokusera så pass mycket på sig själv och sin egen utveckling. Om vi tar New Age-kulturen eller liksom hippie-kulturen in liksom hela vägen in absurdum, så blir det att man fokuserar så pass mycket på sig själv att man isolerar sig och distanserar sig från samhället och de utmaningar som finns i världen. Det finns också en alldeles för teknokratisk liksom hållning där man, som vissa på KTH kanske eller så, att man tänker sig att vi ska kunna lösa allt genom det yttre utan att på något sätt påverka våra inre system, och ingen av dem är hållbar. Och jag vill bara visa på en annan också integrering där IDG:erna försöker balansera mellan inre och yttre. Det är också en integrering som jag tycker är väldigt spännande, där historiskt sett så har vänstern fokuserat på samhällsförändring och höger med Jodor Peterson och många andra sagt, men sköt om ditt egna, titta på din egna personliga utveckling, bädda din säng, ta hand om familjen så löser sig allting. Och IDG:erna är på något sätt en integrering av höger och vänster också. Det vill säga att vi behöver samhällsskiften, vi behöver en samhällsutveckling. Men det måste komma genom karaktärsbyggande och genom att också ta ansvar för oss själva, för vår egen utveckling och jobba integrativt med dem båda. Och här hoppas vi kunna hitta sunda balanser då och program där vi kan visa på de kopplingarna tydligt.
Okej, det får bli sista frågan. Stort tack till dig Jan för att du tog dig tid och pratade om inre utveckling. En varm applåd. Nu tycker jag ni kan unmuta så hörs det genom... Jag skulle vilja nämna att vi fortsätter med fler sådana här digitala seminarier och vi gör ett redan nästa onsdag. Då är det kvällstid och då kommer det handla om psykologiska perspektiv på de globala utmaningarna som finns. Det är en rapport som tre psykologer har skrivit för Klimatriksdagen som vi kommer få en presentation om. Och vill man ha kontakt, det var en fråga i chatten här på slutet, om man vill ha kontakt, är det dig man ska mejla till då Jan, om man vill ha kontakt med Inner Developmental Goals? Ja, det finns framförallt Claudia på Inner Development Goals har hand om alla som vill skapa en nod någonstans i världen eller bidra, där ska ni mejla henne. Handlar om partnerskap, koppla med vd, HR-chef eller liksom, så får ni jättegärna mejla mig på janne@ekskaret.se. Ni kommer få presentationen, jag kommer skicka den i pdf till Jonas så kan han skicka ut till alla, där finns också min mejl. Så att ni kan följa de länkarna eller liksom om ni vill reflektera djupare.